Välkommen till Battlefield 5 igen. Ja. Den här finns nu. Level 6. Snart 7. Alltså den är inte bra tycker jag. Det här är vad jag kör med. Alltså. Jag tycker inte alls om den. Men hade ett hyfsat game förut. Kör lugg eller ligg, sitter den där? And you're dead. And he's dead. Han höll på att resa han. Oh, ja. Fuck me då. Oj. Nähä. Ah. Där har vi en jävel. Man ska bara ligga ner med den här, vet du. Bara krypa fram hela mappen. Men du ser ju, fan missar den och... Fan, hamna skottet. Vart tar du vägen? Aj. Snoppen! Mycket najsare att ligga och hålla på och snipa. Om jag får komma till något bra ställe. Ja men det! En med drilling där. I är det, inte F. Nej, här dö. Ta B då. Pressan då! Hej. What the fuck? Vad fan hände med mitt skott där då? Woo!
Wow! Nej! Vi kör B, va? Ja. Yeah. Ska vi köra som de här fittarna som alla brukar göra? Här uppe. I want to be a pussy too. I got the boys with me. Men satan. Men där har vi en jävel. Alltså. Nej men. Skjut emot dem. Vart tar skotten vägen? Alltså du ser ju. De är så jävla långsamma. Jag hatar det jävla vapnet. Där är dit. Nej, du kan inte ha 150 zeroing. Lite för lågt. Nej! Nej, men vad gör jag? Sådär! Sådär! Där nere satt jag förut förra game och sköt dem som var bakom det berget. Jävlar. Då var jag attacking som sagt. Nu har vi en sån här osynlig jävel. Nej, vart han? Ja, vart människa igen. Nu har han det. Men inte nu.
Det gick ju fort. Alltså de kommer vinna det här. De har så mycket lives kvar. Ja men spring då för fan! Det här är våran del av mappen så fuck you guys! Här får jag vara. Jag hade haft en riktig sniperjävel här så skulle de alla vara död nu. Men please, mein Führer. Nej. Men... Alltså du... Ja. Vi gör sån där då. Och så kastar vi en granat och så byter vi till den där och så. Skojar du med mig? Tog de sektorn? Jag är så död! Don't see me. Jag är snart ute i sektorn. Yeah. Det är lugnt. Jag har mappen kvar, jag kan springa runt här, ja. Och efter 13-3, ja. Med det här jävla vapnet. Och just den kommer fan komma här. Det var vad jag gjorde. Jag var attackad och gick hit. Jag bara sköt allt som kom härifrån. Det gick jättebra det. Tror de har samma plan. Alltså Hamada, alltså jag fattar inte varför inte folk tycker om den här. Jag tycker den är så jävla kul. Alltså på något vis är den så jävla... Ja, snipers. Nej. Jag har kört medic och support på den här. Man slaktar. Bara om man vill så. Nej men skojar du! Flög inte av här. Aha, okej då.
Okej, hej, oho, här ramlar jag ner. Guess this is my life now. Nej, där dog jag. Det var lite nice faktiskt. Snälla någon, ska de redan ta C? Vad gör vårt lag? Men snopp Hans. Men jävla skrikande. I guess. Defend. Ja, men då kan vi köra lite mer The Boys. Ja, Battlefield 5 igen. Narvik. Vart spannar vi då? Prosit. Ni hörde det. Gå inte dit upp. Man blir alltid sniper där uppe. Va? Okej, okay, det där är en död snubbe. Fan, ni ser FPSen min, den går ju ner som fan, jag fattar inte. Snälla! Vad händer? Ligg här nu. Off, ja, som det ska vara. Future frame on, ja! Men den där on då?
Men gud, vilken dålig FPS jag. Fan, jag har inte ens... Ah, ja. Nej, jag har smoke bara. Bakifrån! Okej. Hej! Några med närheten. Vars. För sakta. Ah, oh, fuck smoke. Hansa. Nej. Oj, oj. Nu är de i närheten. Jävligt närheten nu. Tyst. Nej, nej, fan, det räckte inte till. Satan. Vill jag vara där, eller? Jag vill ta tillbaka A, ja. Åh, så fick han med. Så är det. Det är dit då. För kort för 150 searing. Satan, träffan va. Gick inte fram. Då går jag fram. Ska vi se här vad som kommer hända. Thank you.
Nej, han var död han. Eller ligger ner. Hanna. Ladda när man ett skott i. Headshot. Nej, någon annan fick han. Var du 30 på en round? 40, satan. Kan jag få ett nytt weekend? Där har han. Satan, han sprängdes! Nej! Barnlek då. Så jag måste dö två gånger. Ja. Ett weekend. Bara ha det. Jag skiter allt annat. Där är det. What the fuck? That was not nice. Okay, we won.
Ja, det var nog av det. Major victory. See ya.